och välkommen till din tredje himmelen. Idag i kapitel 2, vers 42 säger Gud så här. Att tårna på fötterna delvis var av järn och delvis av lera betyder att riket ska vara delvis starkt och delvis svagt. I Uppenbarelseboken kapitel 17 och vers 12 hittar vi motsvarande. Och de 10 horn du såg är 10 kungar som ännu inte har fått något rike. Men tillsammans med vilddjuret får de makt att regera som kungar under en enda timme. De här tårna på statyn representerar de här 10 hornen eller de 10 kungarna i världens ände var du och jag befinner mig. I vers 10 i samma kapitel säger Johannes så här. 5 har fallit och en är. Vilka är det som har fallit? Jo, vi går tillbaka till Daniel 2, Daniel 7 och Daniel 8 så beskriver Bibeln att den första var Babel, den andra var Medieperserna, den tredje var Javans kung eller Grekland, den fjärde var hedna Rom och den femte var påvliga Rom eller romerska katolska kyrkan. Vem är det nu som är den som är nu? Vilket rike kom upp när påvliga Rom gick ner? I Uppenbarelseboken kapitel 13 och vers 11 står det så här. Och jag såg ett annat vilddjur stiga upp ur jorden. Det hade 2 horn som ett lamm men talade som en drake. Så det finns 2 symboler här som vi vill titta på. Jorden självklart är motsatsen till vatten. Men när du letar upp vatten i Uppenbarelseboken kapitel 17 och vers 15 till exempel så ser Gud att vatten representerar människor. Så när vi ser att det här vilddjuret i Uppenbarelseboken kapitel 13 och vers 1 som vi har läst tidigare, att det här första vilddjuret kommer upp från havet eller vatten, så kommer det upp eller uppstår det där det finns gott om människor. Men det andra vilddjuret kommer upp där det finns inte så gott om människor. Dessutom ser vi att det kommer upp som ett lamm. Det kommer upp fredligt. Det behövs ingen krig, men det kommer upp och börjar regera. Dessutom ser vi att det här lammet sedan ska tala som en drake. Detta visar på att det blir en förändring från den tid då den här makten kommer upp och den tid profetian avslutas. Så vi förstår att de 5 som fallit är Babel, Medieperserna, Javans kung, hedna Rom, så har vi påvliga Rom. Men den 6:e makten som kom upp 1776 är Amerika. Amerika är den 6:e kungariket som Bibeln talar om för oss är regerande idag. Det står i vers 10, 5 har fallit, en är Amerika och en har ännu inte kommit. Och när han kommer får han bli kvar bara en kort tid. Den sista makten som Bibeln talar om för oss här är en kombination av de 10 kungar, vilddjuret, det första vilddjuret och det andra vilddjuret. De 10 kungarna är påvliga Rom och också Amerika. Vi har tidigare sett att de 10 kungarna är Förenta Nationer. Förenta Nationer har delat världen in i 10 ekonomiska regioner. Och de har inte så stor makt ännu. När de bestämmer sig för att ge sin makt till påvliga Rom och Amerika ger sin makt till påvliga Rom, då kommer det sjunde riket att börja regera. Johannes talar om för oss vad de kommer göra då. Det står, de behärskas av ett och samma sinne och överlämnar sin makt och myndighet och vilddjuret. De ska strida mot lammet och lammet ska besegra dem tillsammans med de kallade, utvalda och troende eftersom han är herrarnas herre och konungarnas konung. Så vi tackar Gud att lammet kommer besegra påvliga Rom, kommer besegra Amerika och de här 10 kungar som ger sin makt till vilddjuret för att försöka förstöra eller förtrycka och förfölja Guds folk. Återigen ser vi det eviga evangeliet att Gud separerar det goda från det onda. Och vi har ett val att göra återigen. Vi kan vara bland de som är kallade, utvalda och också
troende. I Uppenbarelseboken kapitel 17, vers 8, står det så här. Vilddjuret som du såg, det var och är inte mer. Det ska stiga upp ur avgrunden och går sedan i fördärvet. De invånarna på jorden som inte har sina namn beskrivna i livets bok från världens grundläggning, de ska förundras när de ser vilddjuret, eftersom det var och inte är men skall komma. Johannes talar om för oss 1798 det här påvliga Rom förlorade sin kraft i politik. Men vi förstår enligt Bibeln att när Amerika ger sin kraft till påvliga Rom, när Förenta Nationerna ger sin kraft till påvliga Rom, kommer de resa sig upp igen och få den här politiska makten att förtrycka och förfölja de som vill följa Guds ord. I Uppenbarelseboken kapitel 13 vers 3 stod det så här. Ett av dess huvuden såg ut som om det hade blivit slaktat och dödat, men dess dödliga så hade läkts. Hela jorden förundrade sig över djuret och följde efter det. Alla jordens invånare kommer att tillbe det. Alla som inte har sitt namn skrivet i livets bok som tillhör lammet som har slaktat från världens grundläggning. Återigen ser vi att vi måste välja vem vi ska tillbe. Hela jorden tittar på det här vilddjuret och de förundras eftersom det var, det är inte, men det kommer upp igen när de här makterna kommer tillsammans, för de har samma tankar. I Daniel kapitel 11 och vers 44 och 45 står det så här. Då ska han få höra rykten från öster och norr som förskräcker honom. De här ryktena som påvliga Rom hör är det eviga evangeliet. Det är bara den här fiendskapen som Jesus satte mellan ormen, djävulen och Satan och hans egna människor som kan förskräcka honom. Och vad gör han då? Jo, han gör som Kain gjorde. Han ska dra ut i stort raseri för att förstöra och förgöra många. Sina palatsställ ska han slå upp mellan havet och helgedomens härliga berg. Men han går mot sin undergång och ingen hjälper honom. Är inte det underbart att Gud, han krigar för oss. Jesus Kristus som vi läste för lammet, han ska besegra den här ondskan som kommer emot oss. Men vi måste välja Jesus idag. Är Jesus den som vi tänker på när vi vaknar, när vi arbetar, när vi äter? Eller tänker vi på pengar? Tänker vi på jobb? Tänker vi på sport? Vad är det vi tänker på? Gud talar om för oss att vi har ett val att göra. Och inte bara i tankar, inte bara i ord, men i agerande också. I Daniel kapitel 12 och vers 1 säger Gud så här. På den tiden ska Mikael träda upp. Bibeln talar om för oss att Mikael här representerar Jesus Kristus. Och sen ser vi den stora fursten. Enligt Jesaja 9 och 6, den stora fursten eller fridsfursten är Jesus Kristus som står som försvarare för dina landsmän. Det kommer en tid av nöd som inte har haft sin like ända från den dagen då människor blev till. Ända till den tiden. Men på den tiden ska alla bland ditt folk bli frälsta som finns uppskrivna i boken. Gud vill skriva upp var och en av oss. Men vi måste vara som Abel. När han säger någonting så bör vi lyssna och ta till oss och göra det också. Gud väntar på ditt beslut. Vi har sett hur det eviga evangeliet utspelar sig bland de här kungariken som har varit förr. Men Gud har folk som är kallade utvalda och folk som är troende. Och även då det finns förföljelse, förtryckningar från ondskans makter, så fortsätter de att vara troende. Vad är ditt beslut? Som alltid hoppas vi att ni har smakat att Herren är god, att ni må växa upp till frälsning. Och vänner, när ni har hört Guds röst, vi har den där hjärtan, var välsignad.